Ja, välkomna tillbaka! Jag har bjudit in en av det får man nog säga, Sveriges mest folkkära författare. Och hennes böcker har blivit tv-serier, nämligen Saltön som har gått på SVT under flera år. Men Nu så kommer tror jag, den sista delen i den här serien. Och den har ett väldigt ro, en väldigt rolig titel, faktiskt, Halta hönans hotell. Välkommen hit vidare Lenn. Tack så mycket. Och den här titeln, det är faktiskt så det börjar berätta du för mig att du kommer på titeln först. Ja, det så är det nästan alltid. Ja. Och när jag har kommit på en titel som jag tycker är bra eller som jag tycker är outstanding mm. så finns det inget annat. Och i det här fallet var jag i Turkiet, och tänkte, jag, måste hem, jag måste hem och stämma och skriva för nu har jag en titel. Det var vill du veta hur? Ja. Det var nämligen så att jag var på en sån här Uh, resa för veteraner i man, uh, qigong och, och mm. olika sådana saker. och Limbo, och, ja, och dansa och i en sluten i Antalya i Turkiet i oktober då för två år sedan. Var det var helt fantastiskt trevligt, men ändå så kände man sig... att Men var i världen? för Det var ju så lyxigt Slutet. och fint och ja. höga murar och vakter och kontroller. Så till slut tänkte jag, jag måste se vad som är bakom. Så då gick jag utanför murarna med vissa alla papper och så. Och Då var det en sån här nästan som en cowboygata, alltså en cowboyfilmgata. Där det var en lång lång ja, mycket dammig och lite såna... Um, ja. Och så var det på ena sidan eh, krogar och affärer och sånt. Och på andra sidan, den som var mot havet, då, så var det dels hoteller under uppbyggnad, dels hotell som var fallfärdiga eller rent av i förfall. Stadda i förfall och liksom fönsterrutorna var ute. Och, sådär. och så gick jag in i ett av dem, alltså in i trädgården, och Det var liksom bara raserat och konstigt och de skulle väl riva och bygga något bättre. Antagligen. Och då ur entrén, för det var en titta hotellentré, så kom en höna promenerande, ungefär som om hon var chef för hotellet. <laughs> så hon gick ut och hon var lite halt. Och så tittade jag på henne och så tänkte jag, halta hönans hotell. Där satt den. Ja, och så sprang jag tillbaka till det här reservatet och ringde förlaget och sa jag ska skriva en bok som heter Halta hönans hotell. Och då visste jag att trots att det kanske låter som det är en barnbok, och jag har skrivit många barnböcker, så var det inte det. Utan det var en fortsättning och ett slut på salten. Mm. Så sen dess har jag hållit på med den. Du får jag dig, den här, din skär ligger lite oroväckande över micken. Jag ska bara göra så här. Så var. Jag behöver inte ha några ja, sjal. nu, så där går ut. Man. Vi hade en lång diskussion ja, det utanför där går inte om jag skulle ha en eller inte. <laughs> Mikrofon skulle jag ha. det var jag jätteklart. <laughs> du, sista delen, ja. som har tagit längre att skriva ja. än de andra- och då tänker jag lite grann på... Eh, många människor kommer ju sakna det här nu. Alltså, ska de dö allihopa, eller hur, får man, hur gör man ett slut på en sån Först här Först lång... tänkte jag det. Alla, Alla dö. skulle dö. Ja, för att detta är ju en ö som jag har hittat på. Mm. Och, den ligger, och jag har bestämt vad den är. Den ligger utanför Lysekil, där mm. jag är väldigt mycket. Men jag, det är en frihet att hitta på en egen ö mm. så att man då kan skildra det här begränsade men ändå underbara ölivet mitt ute i havet. Men då hade jag två tankar. Alltså, det, den ena tanken var att jag skulle skriva den här boken på Guadalupe hade jag tänkt. Men eh, så hade jag problem med ögonen så jag fick inte flyga så långt. Så då var jag i februari och mars det året i Lysekil istället. Lite skillnad. Ja, men det fanns gott om hotellrum. Mm. Ja. <laughs> och, så skrev, och så tänkte jag plötsligt, de behöver mig turister på Salten. Varför bygger jag inte bro dit? Och så gjorde jag det. Över till Saltön, för då blir det ju mera det var en ny, blod som kommer ja, in. Ja. Och Sen så satt jag på ett ställe som heter Jens katt i Lysekil, ett kafé, en morgon och pratade vidlyftigt om detta, för jag var så glad att jag hade bytt en bro. Mm. <laughs> ja, och Då satt förstås någon från Lysekilsposten där, så nästa dag var det på första sidan. Viveca Lemberger, bro till Saltön. <laughs> folk ringde, Radio Väst och allting. Och jag sa... De sa... De frågade du jag du gått på Chalmers. Och så sa de, Men det är... Hur svårt är det att bygga en bro? <laughs> ja, I varje fall, nu så tänkte jag så här... Jag låter hela ön sjunka ner till havets botten, typ Atlantis. Oj, ja. Ja, och Då blir det, är det ett naturligt rolle. slut på allt. Men så tänkte jag, då kommer kanske blir läsarna bli irriterade. Ja. Och Jag blir kanske själv irriterad, för jag vill gärna gå och tänka på de figurer jag skapat. Så det jag ställde, Därför tog det så lång tid att tänka så in i det. Alla människor skulle få det till slut. Mm -hmm. så det är det man får reda på. Utan det får man verkligen reda ja. på. Och det är och bara det är en som spännande. paddlar mot horisonten. De andra finner den man minst anar. Mm. Nej, men den är spännande, för du får ihop det där slutet. Men... Men jag tänker också på, som Astrid Lindgren sa när jag träffade henne en gång när hon berättade: Hon satt och grät så fruktansvärt efter att hon hade avslutat Emil. Ja. För hon saknar honom så mycket. Ja. Kommer du sakna de här figurerna? Det kommer jag absolut att göra. Men ja. jag är nog lite hårdare Trö... i så jag, jag tror inte att jag gråter. Men det, det är klart att jag kommer att tänka på dem ibland. Ja. Samtidigt så tycker jag att det är en, en bra sak att att kunna avsluta. Mm. Att våga avsluta, mm. skulle jag vilja säga. Det är det dessutom är, i den här boken så är det, ju, har det ju tillkommit eller förstärkt saker jag tänker på när jag är i Bohuslän. att Jag älskar bohuslänningar och att det är... Att det är, ingen låter sig imponeras där av nånting. Det, det är närheten till havet och det är något annat också. Det är Stjärtav, det allt möjligt. Men det, det finns också en, en liten grand av misstänksamhet mot de som kommer. Mm. Och Det tycker jag är viktigt att tala om. Så Jag har tagit med eh, människor som har kommit från något annat land dit. och som möter de här tre klassiska gubbarna på bänken. Mm. Som man alltid säger åtta generationer har jag bott här Varifrån är du? Mm, <laughs> det, precis. Alltså man måste ju mm. Även om man bor på en ö Måste man lära sig att och, det släppa är, in. och det är tacksamt med öar För det utvecklas ju verkligen speciellt. Ja det gör ju det du, på ähm... ont. Mest på gott men lite på ont Och det annars skulle det inte bli en bra roman heller Om man inte tar med det där svarta också Nej och det här är saker som jag funderar Väldigt mycket på Ja du har, ju haft, du har ju varit öppen också med ditt eget liv. Och bland annat, Jag vet inte om det är en drivkraft hos dig. Så vi firar ju tioårsjubileum här. Mm. så var du här och Då hade vi en diskussion om mobbning. Du berättade själv en händelse som hade inträffat i ditt liv. Ska vi lyssna? Här? Ja. här? Mm. När jag var 20 så var jag journalist. Jag började tidigt direkt efter studenten. Och var Otroligt ambitiös, alltså detta i 40 år sedan. Och så ambitiös jag skulle göra alla jobb och jag skulle skriva bäst och snabbast och allting. Och, och, och gjorde det ibland faktiskt också. Och då insåg jag att det var en central redaktion där alla satt och jobbade. Då. Och det gick jag fram till chefen efter sex veckor. Jag hade inte haft en ledig dag eller någonting. Och så sa min moster ska begravas, Kan hon få ledigt i tre timmar. Och då tittade han på mig och så sa så här: Vivica, du är inte oumbärlig. Och så börjar jag alldeles tyst och sen börjar alla applådera. Och detta har följt mig hela mitt liv. Hela mitt liv kan jag höra den applåden. Det var du nog... skrattar nu. Vilken ja, hemsk andelse. Ja det var det ju men jag har totalt glömt för det nu. Det, det var nog väldigt nyttigt att jag fick berätta det när jag var hos dig för sen har jag aldrig tänkt på det ja, men. det bara försvann då ja, det. För det är ju det. Ja antagligen. Du har en... nog en läkande kraft. <laughs> <laughs> för jag tycker jag har varit med om hemskare saker än så i mitt ja. liv och även sen dess. Men det... Det är klart att jag tyckte det var hemskt. Och på den tiden tyckte jag fortfarande, tyckte jag väldigt länge, att det viktigaste i livet är att arbeta och göra ett gott arbete. Det har jag väl också mm. från min bosländska mm. bakgrund. att man måste sträva som mm. de säger i Boslän. Men eh, först nu, <laughs> vid högre ålder, så inser jag att eh, jag kanske inte alltid ska jobba och försöka vara bäst. Så vad händer då? Ska du, ska du inte skriva mig nu? Jo, det hoppas jag. Eller jag vet inte om jag hoppas Har inte det. Att det kommer någon som ligger på kö där och väntar på... Jo, men jag på... trycker bort dem. Ja, för Du, behöver ba, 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 ba. du får vara lite... Nej, men det är allvarligt talat så är det ju så att jag... Det finns eller fanns i min generation, när man växte upp, det var ju väldigt viktigt att man skulle prestera. Och jag var ju besatt av det redan från fem års ålder. Så skrev saker som publicerades i Handelstidningen. Mm. Och så där. så att Jag var aldrig barn. Och jag längtade bara efter att bli vuxen hela tiden. Mm. Och Det är kanske därför jag har skrivit barnböcker som har varit ganska populära. Därför mm. att det är liksom en barndom jag har drömt mig till. Ändå hade jag en jättebra barndom, med, särskilt intellektuellt och konstnärligt. Varför sett. ville du bli vuxen? Tror du? Jag fick, för Jag ville bestämma själv. Mm. Mm. Och tjäna mina egna pengar och inte mm. fråga någon, någon. Äh. Men det är också intressant att alla har drivkrafter. vad Har mm. det varit din drivkraft att bestämma själv och göra vad du vill? för Författare är ett ganska ensamt arbete. Ja, det är det. Och min drivkraft har nog snarast varit att, som mina föräldrar båda uppmuntrade mig till Använda min fantasi. att fantasi är, Om man har fått den, det har ju alla fått... men om man utvecklar den så är det nog den största gåvan man kan få. Därför att Om man i mitt fall, och många andra, kan arbeta den, använda den i sitt arbete så är det en sak, men det är också i privatlivet en stor sak. Jag har ju gått igenom svåra sorger. I mitt liv. Och Jag tror inte jag har klarat dem utan fantasi. Det betyder inte lögn. utan det betyder Att fly in i en, ja. en annan värld. Lite ett tag och ja, eller vila vidga där. sin värld, eller mm. tolka världen annorlunda. Mm. Mm. Det är så. Min äldsta son gick bort förra året. Och Det har varit en lång kamp med honom. Mm. Och Det är sorgligt att han dog, Fruktansvärt sorgligt. och ändå känner jag på något sätt att... Nu vågar, behöver jag inte tänka på hur det ska gå för honom när för jag har är död. Eftersom han var en hjärnskada. Och du har varit så orolig för honom. Ja, hela livet. Mm. Är det som en, en nästan dubbelkänsla av att känna en lättnad och ändå... Ja. För den största sorgen var ändå när jag fick veta att han var obotligt hjärnskadad. Mm. Och då var han ju ett år. Mm. Och Jag hoppas att han har det bra. Mm. Jag vet ju att han har det bra, för han har aldrig gjort något ont. Mm. Men det är också att, att jag inte behöver känna hela tiden jag måste finnas, jag måste vara, jag måste jobba. Känna, utan nu klarar Mina andra barn klarar sig själva. De är vuxna och friska. Mm. Mm. Jag behöver inte... Och –Tänka klubb. på det. –Och han klarar sig också. Ja, och de på salten klarar sig, alla klarar sig. Så, herregud, vad ska du göra med ja. all den här fritiden? Det blir jättespännande. Ja, det blir det. Ja. Ja, spännande att får komma hit och berätta sen när du har upplevt hur det är. Vinka från att ett mål. Du... Ja, precis. Eller gå och yoga och hoppa och studsa. Ja. Det verkar inte vara din grej heller. Att du ska stänga in dig på i en overklig värld. Nej, nej, det är inte men jag går varje morgon. 10 000 steg varje morgon, 8 kilometer. Bam! Nu är det gjort. Nu kan jag göra vad jag vill. Okay. <laughs> ja, många kommer att längta efter att se vad du ska skriva igen. Men du, får en, du får en härlig paus nu i alla fall. Ja, tack. Ja. Vad Roligt att du kom. Tack för och jag fick komma. Eh, halta hönans hotell, sista delen alltså, om människorna på Saltön.